Es ist das Krieg um Sina gerade sehr treu. Der Rett blöd, mir rennt rund. So ich denke, ich lite passen vardagen und inte snacka politik und sånt. Jag menar, det är rätt kul att bo i Helsingborg redan sedan start 2007, men jag känner ändå en mur som står mellan mig och systemet. Plus så försöker jag skaffa mig brud, dra hit den från godbiten jag kallar hemlandet, men vet inte riktigt säkert hur. Tanken, det fixar jag sen. Bara 18 år, förstår köpen borde vara en fattig student. Arbetsförmedlingen har trots allt sommarstängt och blev ignorerad från jobbintervjun för att min hy är lite bränd. Men chill nanny, bara chill mami. Reinfeldt verkar ha lösningen. Ge honom en chans, sviker handeln och vår manifest igen. Vilket förmodligen kommer att sluta i kris. Sverigedemokraterna har blodbad på statens gång. Söder, Gatan, Gustav, Adolfs, Torg. Har blivit så intryckt i en kant att jag faktiskt försöker inte veta vad det är jag försöker säga. Har blivit lite av en psykopat, känner ingen omsorg. Jag menar, jag andas ju knappt. Har blivit så intryckt i en kant att jag dagdrömmer om tiden om man faktiskt kunde hitta en 50-lapp. Det är sant, jag känner dig knappt. Men vi delar samma problem. Kanske ta en te med lite socker på Tasty House. Lite kaffe latte på den här försäkringsblåsande blatten. Han tillverkar margariner i 5 olika städer. Han bakar, levererar, med mera. Här finns det allt flera. Frukter på torget för att visa att vi försöker integrera. Stammar under nationalsången. Jag menar, det är ett krav för att våra barn ska kunna föda barn i Svea-riket. Jag känner mig ändå rätt besviken. Ny rasist och brist och kunskap. Hade jag bara haft lite klister och tvingat ner ett öga rött. Tvingat honom läsa tills hans öga vann med blev rött. Men det är ju rätt rått som sagt, pallar känna tvång på sånt. Ska jag dig kompis, blöder du ej? Torka bort det svettet på pannan, torka om till landet, fråga om din ålder och du stammar. Helt ut sagt. Hur fucking svårt kan det vara bara fucking gå förbi? Egentligen. Kolla flaskan är den som skruper på locken efter att fått varsla chocken att efter Laholm ägs min sittplats av SJ. Lite av en klostrofob. Jag vill bli fri, jag vill bli fri, jag vill bli... Vilken ironi.